jag började läsa redan som liten. Direkt när jag lärde mig att läsa så började jag läsa först Kalle Anka och efter det så spännande böcker, lite såna skräckhistorier tyckte jag om som liten. Och sen efter det Harry Potter och nu som vuxen tycker jag fortfarande om att läsa. Just nu, eller på sistone har jag lyssnat ganska mycket på ljudböcker, men sen när det kommer någon riktigt bra bok så vill jag helst läsa den själv. Och när jag väl blir uppslukad av en bok så då vill jag helst läsa mycket på en gång, men kanske inte alltid har en bok som jag läser liksom varje kväll, men när jag hittar en bra bok då vill jag läsa den så fort som möjligt. Jag rekommenderar starkt Harry Potter-böckerna. Böckerna är ännu mycket bättre än filmerna. Så tycker jag om Dan Browns böcker. De är väldigt spännande och det händer en massa grejer direkt från början till slut. Och Lars Kepler är också väldigt spännande. Kanske lite för spännande att läsa det sista man gör innan man går och sover. Men de har jag också tyckt om.